Idag har jag tagit med till en av de mest eftertraktade adresserna i La Mata. Och här ska jag visa er ett helt otroligt fint radhus. Ja, och från gatan då så finns det här först här en plats att parkera bilen. Och när vi kommer in i bostaden som är fördelad på två plan, eller egentligen tre faktiskt om vi räknar med den stora takterrassen. För här finns också gott om terrasser. Men vi ska börja kika där nere. Och här nere har vi först ett allrum och sen å ena sidan två stycken rymliga fina sovrum. Ja, åt andra hållet så har vi först då en toalett. Sen har vi en toalett med dusch och tvättstuga. Och slutligen ett rymligt fint förråd. Och från allrummet så tar vi oss direkt ut till poolen. Och här finns också plats för solsängar. Här finns en dusch och även gott om förvaring. Och på det övre planet så har vi då här ett stort och ljust kök och vardagsrum i öppen planlösning. Ja, och här finns också två stycken rymliga sovrum och ett badrum med dusch. Och från vardagsrummet så tar vi oss dels ut till terrassen på framsidan och ut till den här fina terrassen på baksidan. Och den leder oss också direkt ner till poolområdet eller upp till den stora takterrassen. Ja, här har ni ett unikt tillfälle att skaffa ett radhus i absolut toppskick. Det ligger dessutom i ett mycket eftertraktat område. Och för ytterligare information, eller om ni vill boka en visning på plats eller via telefon, så tveka inte att kontakta mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!